Hallå där och välkommen till en analys och uppdatering då utav Hexatronic Group som, ja, det blev lite problem förra gången. Ljudet bröts efter 4 minuter och det var ju tråkigt för att aktien steg ju sen då 20-25% vad det var. Eller ja, över 20 i varje fall. Men jag tänkte nu då när han har gjort första resan uppåt, så ska vi göra en uppdatering utav läget då. Och här ska då grafen komma upp och vi ser ju Hexatronic toppade då 2022 så sent som 9 december på 166,50 då efter den här mycket fantastiska resan om vi nu går tillbaka en bra bit i tiden då. Så 2020 var ju coronatappet och sen så bara bar det iväg uppåt med kraft här då. Och det vi ser är ju ganska tydligt tycker jag. Det är ju att i början av en månad så har aktien en topp eller botten. Och det är väl inget märkvärdigt med det kan tyckas, men när vi kommer upp då till toppen här den 9 december så ser jag ju då 7 mars, 9 september är ju då 9 månader och jag vet att 3, 6, 9 månader, 12 också för den delen och så vidare. Var tredje månad är alltid avstämningspunkter och för mig så betyder 9 månader någonting väldigt speciellt, alltså så tillvida att jag är på hugget, alert. Inte så att jag säger när det kommer till den 9 december här uppe att nu är det kört, nu är det färdigt, utan däremot kan jag säga att vi ser en etta, en tvåa, trea, fyra och en femma uppåt här då vi använder oss av vår Elliots vågteori. Och sista femman då får vi ihop till en etta, en tvåa, trea, fyra, femma, så att bilden blir ju ganska klar utifrån tid och Elliots vågteori. Och visst, vi gör det här i efterhand så att det är alltid lättare då. Men därför är ju då tiden viktig. Att när 9 månader har infunnit sig så är det läge att titta på vågorna. Och då är vi uppe i det här området. Och i det läget så säger jag också att nu ska vi se här var vi har någon trendlinje och så vidare. Så vi antingen kan dra den på det här viset så åker man ut redan här nere. Eller gör vi det först efter 9 månader, ja, då åker man ur här genombrottet av den där. Och där kan man ju lägga lite flackare för den som då tycker att det är lite extremt att göra det där i efterhand. Men inte desto mindre så går det. I det här fallet 2 månader så har jag den 9:e igen, lägre topp. Ja. Det finns ingen återvändo. En lägre topp 30 dagar eller mer efter den högsta notering betyder att uppgången tar en paus. Att ska hit ner till 60 kronor, det säger ingenting om här uppe, men det säger get out, säger den. Och första resan 9 december, 9 januari, 9 februari. Och sen så kommer de lägre topparna och när du då bryter den här mer eller mindre horisontella linjen, ja då har vi höjden direkt där 20, dryga 20 kronor är potentialen på nedsidan. Alltså det fallhöjden, gångjärnstänkandet är det jag använder mig av. Vi får en sväng neråt, inte sällan så kommer det tillbaka och testar genombrottet här runt 120, testar det från undersidan och sen släpper det på neråt. Under våren här då. Och tittar vi på det här i efterhand nu då så är det där en trolig etta, tvåa och en tredje våg neråt. Och jag skulle inte hålla det för otroligt att det här är en etta, A, B, C. Vilket innebär att det är en fjärde våg och nu har då en femte avslutande våg inletts. Och det gör ju att Hexatronic blir mycket intressant under sommaren här. Var en lågpunkt infinner sig vet vi självklart inte. Det är grundinställningen. Men i och med att vi har haft den 9:e här uppe så är det ju logiskt att när vi kommer in här i början på juli månad så vet vi att den 9:e är en söndag. Så att det är frågan om vi ska
börja bevaka det här då. 6-7 är juli då. 7 är ju en fredag och måndag blir då självklart en 10. Så att däromkring skulle jag vilja vara mycket vaksam om jag följer den här aktien. Och jag ska lägga till det också. Skulle det vara så att Hexatronic då stiger in mot den 7, 10 juli, ja, då är det en negativ signal. Den stiger mot sitt tidigare toppvärdena här uppe. Toppdatumen, numret till datumet i månaden. Lägger vi sen till det vi alltid brukar titta på så är det ju MA200 som ligger här med den gröna färgen och MA100 här då i den blå. Och MA står ju för Moving Average för er som då är ovana vid den beskrivningen, eller på svenska använder vi glidande medeltal och 200 dagar respektive 100 handlar det om. Kurvan planar ut och det är lite grann samma resonemang som i en uppgång. Den bryter för tidigt, alltså ska den tillbaka och testa underifrån. Och det var ju samma med tanke på gångjärnet här. Så här faller pusselbitarna på plats ur flera synvinklar. Och sen ger marknaden upp. Och de som då har varit positiva fortfarande här under inledningen på 2023 ger sig successivt upp. Och då har vi resultatet. 7 juni här då är ju lägsta noteringen så här långt. Och 62,52 står det där. Och jag ska bara kolla, 7 är ju just det. Det var i tisdagen hade vi nationaldagen, så det blir onsdag den 7 där. Och den här uppgången är 14 kronor i runda slängar och 14 kronor i dryga 20% och 22 eller vad det kan bli om vi räknar exakt. Tittar vi då på stokastik på dag så kunde vi då, det var ju det här som gjorde att jag ville göra Hexatronic-uppdateringen. Det är de här högre bottnarna här på dagsbasis. Och så har vi lägre bottnar i kursgrafen. Alltså de divergerar, går åt varsitt håll kurvorna. Och det här är förberedelse på en rörelse. Nu är det här dagsbasis så det är ju inte något jättestort, jättelångsiktig uppgång. Utan en kortsiktig uppgång. Och nu vet vi att det gav 20% och det är lite av det det brukar kunna ge dem. Inte 20 men däremot ganska mycket procentuellt. För det handlar ju om de som jobbar agerar kortsiktigt. Och min erfarenhet säger att 3 dagar, det är ungefär vad vi kan förvänta oss i en sån här intensiv uppgång. Och där räknas ju då den där 8:e är en inside day, så den räknas inte utan den är anledningen till att man börjar flockas kring köporderna så att säga. Och så kommer det 1, 2, 3 dagar där. För mig den 13:e är det uppgången klar. Färdig för reaktion. Och så får vi ju någon dag till. Och här då kommer ju den 15:e, vilket var torsdags. Då kom toppen in 10 och 27 tror jag det var. Alltså ganska snart, en dryg 1,5 timme efter börsöppningen. Och det är ganska vanligt att oavsett om det är datorer eller vad det är som driver på kursen. För de som är kortsiktiga då trycker på och sen så vill man ju då få upp det så långt det går innan man då släpper den kortsiktiga positionen. Och det gör ju då att nu är det spännande och intressant den närmaste tiden. Jag kan tänka mig att Hexatronic faller tillbaka. Skapar en högre botten relaterat till junibotten här 7 juni. Och så gör ett försök att stiga igen. Men utifrån att vi tittar då på veckostokastik också då, så ska vi kunna skapa en bättre bild utav det längre perspektivet. Och det här är underbart att se. Det här är ju en aktie som förbereder en uppgång. Och det vi har sett nu är ju kanske troligen början till en bottenformation. Och tittar vi tillbaka på det vi börjar och kollar in 7 mars då 2022 så var det 57,60 och där 5 juli så har vi 70 kronor ganska precis. Och nu är vi ju nere för 58 kan vi väl säga, runda av det till. Så att här är intervallet 56 skulle jag vilja ta med också. Det kan bli en urskakning. Jag säger inte att det ska bli det utan det kan bli det. Och då är 56 ett
stöd i så fall. Men 56-63 kronor, där kommer vi sannolikt att få se en bottenformation. Men kan ju någon tycka, men du säger ju att det är positivt där. Jo, det är det. Men det är på medellång sikt som det här är positivt. Och medellång sikt i mitt vokabulär innebär 2 till 3 månader. Men det allra viktigaste, och det är därför jag är lite försiktig och börjar säga det, att det här är troligtvis en fyra vi ser nu, och så ska vi ha en avslutande femma in över sommaren här. Och jag grundar det på just att stokastik på månad är så långt från 20-nivån. Den horisontella linjen här prickade. Betyder inte att det måste ner som det var här borta 2018, utan det kan vända tidigare. Men i och med att den långsiktiga trenden med lägre toppar är negativ, moving average är negativt och stokastik på månad är negativt fortfarande, så tycker jag att jag inte vill argumentera mot det negativa. Utan däremot så kan jag säga att nu är det på gång. Kortsiktighet, intressant, och sen får vi vänta att vi får signalerna här. De mer bestående signalerna. För den som är kortsiktig vet ju vad han gör, hoppas jag. Och den som vill vara med på medellång sikt får vara lite mer avvaktande och väntande. Men det totala budskapet är ju att det här är mycket intressant, framför allt under sommaren här. Och vi har ju halvårsskiftet är ju oftast eller nästan alltid ett mycket intressant period. Händer en hel del. Vi minns ju i höstas, inte kanske direkt i Hexatronic, den följer ju in mot slutet på tredje kvartalet blir det. Så kvartalsskiftet där, jag tänker närmast på hela börsen, var ju turbulent in mot kvartalsskiftet och sen vänder det. Årsskiftet var väl inte så dramatiskt med den York-börsen då i form av Nasdaq Composite. Det bottnade ju då dagarna innan nyår, mellandagarna alltså. Och sen hade vi ett kvartalsskifte mars-april här i våras. Ni kommer väl kanske ihåg Silicon Valley Bank och bankkrisen då. Den skakades ju ur bara på några dagar, men det måste man göra, för annars så hade det blivit riktigt dramatiskt om man inte löst problemen under den 4, 5, 6 dagars period som det pågick. Och nu går vi in mot ett nytt kvartalsskifte, eller halvårsskifte till och med. Vad som händer, ingen aning, men däremot så får vi vara beredda, och det kan ju också vara en viktig signal. Inte så att vi ska gripas av panik, utan okej, någonting är i görningen och då får vi rida ut det. För det är nu, än så länge, så är det kortsiktiga reaktioner det handlar om. Ja, det var det som jag ville förmedla med Hexatronic, och var inne på också den här uppdateringen då som bröts då tidigare för en vecka sedan, tror jag det var. Så med det så tackar jag för den här gången. Och på återseende och återhörande. Jag tänkte jag ska hinna med oljepriset Brent tidigare, senare idag. Innan jag då tar OMX-index som jag brukar ta varje söndag. Så att vi får se vad tiden räcker till en sån här vacker söndag. Sommarvärme och allt. Men vi stannar med det. Så på återseende och återhörande. Hej då!